Hej allihopa! I den här videon så vill jag prata lite om lite olika tips och tricks för att skapa ordning och reda och därigenom kunna spara tid som datoranvändare. Men vilket också är användbart som programmerare eller webbutvecklare eller 3D-grafiker eller YouTube content creator. Och det handlar framförallt om struktur. Och det är någonting som jag själv kämpar med, att ha en bra struktur på mina mappar och mina filer i mina projekt som jag jobbar med. Och det är alltid någonting man behöver tänka på och försöka bli bättre på, för att om man har bra struktur så har man kontroll. Och om man har kontroll så skapar man mindre fel. Och man sparar tid. Så vad är det jag tänkte prata med då? Jo, jag har några punkter här i den här post-it-lappen. Och jag tänkte först visa lite grann hur bra mappstruktur kan se ut. Och jag tänkte använda lite olika saker som jag har jobbat med och hur min mappstruktur i de projekten ser ut och hur jag tänker runt omkring det. Så här har jag en mappstruktur som är 3D-projekt som jag har jobbat med. Och om man tittar här så har jag en hårddisk. Detta är ju utforskaren. Och utforskaren kan ni ju få upp genom att trycka på Windows och E. Men om jag tittar här på Y-kolon. Det är en hårddisk som jag har på min dator. Här har jag lite olika filer. Eller mappar. En av de här mapparna är mina egna projekt. Inuti den mappen så har jag lite 3D-projekt som jag har jobbat med. Men också 2D-projekt som när jag tecknar. Men om jag tittar på mina 3D-projekt så kan jag se att här har jag olika 3D-projekt. Och om jag tittar då på Complete Project som är då färdiga projekt så ser jag här att det har jag många olika undermappar. Och om jag går in på någon här, till exempel Baby Beluga, då kan vi se att här har jag tre stycken filer. Och här har jag två mappar som innehåller filer till mitt projekt. Jag ska visa någonting som visar vad det här är för någonting. Så jag går bak en mapp och så tar jag en annan, till exempel den här som var någonting jag jobbade med länge sedan. Så inuti den här mappen som heter Catenary Overload så har jag en mapp som heter referenser. Och om vi tittar på dessa så ser vi att detta är referenser. Detta är den här saken som jag vill ha försökt bygga. Och då kan man se här på bilderna. En sån. Detta är då en 3D-modell som jag byggde för väldigt länge sedan. Och detta är bilder som jag vill använda mig av när jag bygger den här modellen. Men om jag går tillbaks. Så kan jag i Models så kan jag se här att här har jag filerna till själva liksom projektet. Så om jag öppnar denna. Så kan vi se här att så här har jag då en 3D-fil. Den här 3D-filen, den ligger ju liksom inuti min mapp. Och ni kan också se att jag sparar i versioner. Så detta är, jag öppnar den äldre versionen. Så när man jobbar med filer så är det också en bra idé att spara i flera lager så att man inte sparar allting på samma fil. För om den filen skulle försvinna eller bli korrupt så förlorar man allt sitt arbete. Så det är en bra idé att spara i flera versioner så här. Vi kan se ett annat exempel. Vi kanske kan ta vänta, Ford GT40. Okej, det är ett program som jag inte har installerat. Så vi får ta något annat. Vi kan ta Apple Test här till exempel. Också ett Apple då. Så här kan vi se att här har jag tre stycken, eller 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken Assembly. Här har jag någonting som kallas för Fluid Tank. Och detta är då bilder. Och här har jag något, det här förstår ju jag, men här kan jag se att här finns det mycket som man skulle kunna göra för att städa.
Men vi kan se att jag har ett projekt som heter Apple. Inuti Apple så har jag 6 stycken filer. Om jag öppnar mittenfilen här till exempel, så ser vi att det är något äpple som jag har byggt. Och detta sparat i flera versioner så att jag kan gå tillbaka. Och vi kan se att de andra filerna här, om vi tittade på denna, så kunde vi se att det fanns liksom olika färger och sånt här. Och de här färgerna, det är ju bilder, och de bilderna, de ligger här under till exempel. Yes. Så detta här är ett exempel på filstruktur. Och detta rör ju då 3D. Men om vi tar ett annat exempel här i mina egna projekt, så har jag då den här YouTube-kanalen som jag försöker att lägga upp lite videos på. Och om vi tittar här i YouTube-kanalen så kan vi se att detta är min gamla YouTube-kanal. Min nya YouTube-kanal ser ut så här. Så här. Och då kan vi se att varje gång jag sätter igång min inspelare så sparas mina filer här i det som kallas för Recording Save Folder. Och det är bra för att då kan jag spela in en video, bara en kort snutt, och så kan jag titta, spelades ljudet in, funkar allting? Och om det gjorde det, då kan jag börja spela in en riktig, och då hittar jag alla mina filer här. Och då kan vi se hur jag delat upp detta. Jo, jag har programmering 1 till exempel. Och där har jag mina videos som handlar om programmering 1. Och här har jag varit rätt noggrann med att namnge varje video tydligt. Så att jag ska veta exakt vad som finns i den videon. Om vi tittar på programmering 2 så ser vi att numreringen fortsätter på de här videolektionerna, och jag har namngett dem också. Så det här har jag ju jobbat lite med. Det här har jag verkligen städat. Och jag är inte perfekt. Jag kan också jobba med ett projekt och sen så glömma bort att jag måste tänka på vad jag lägger mina saker. Att städa är inte alltid roligt, eller ofta ganska tråkigt. Men det är verkligen värt att tänka på det och göra det. Så det var att visa hur bra mappstruktur kan te sig. Yes. Nu vill jag visa samma. Den här väntar jag lite med. Så efter man har. Förlåt. Nu vill jag gå igenom sökvägar. Och detta har att göra med att mina elever. Är kanske inte alltid vana vid mappar och filer och struktur. Och det har ju att göra med att många elever kanske jobbar med liksom appar på telefoner. Och var ligger filerna på en telefon? Det behöver man kanske inte alltid tänka på. För det bara sparas på telefonen. Eller så ligger det i ett cloud till exempel. Men när man jobbar med filer på en dator, till exempel om man programmerar eller om man gör 3D-modeller eller om man spelar in film, så hjälper det om man har den här förståelsen. Så det jag tänkte prata lite om nu och visa, det är ju då en sökväg. Så om vi tittar här på den här sökvägen så kan vi se att jag sparar alla mina filer som jag spelar in på min YouTube-kanal. De sparar jag på, i det här fallet på min OneDrive. Och det gör jag för att de ska finnas tillgängliga på alla mina datorer. Eftersom OneDrive är en cloud-lösning. Så allting man lägger på OneDrive finns på datorer som är uppkopplade till OneDrive. Därunder så har jag en mapp som heter lektionsinspelningar. Och under den mappen har jag då Recording Save Folder. Och under Recording Save Folder har jag programmering 2. Och där, här har jag då de här filerna. Man kan se att de här mapparna symboliseras av backslashes. Och detta är då sökvägen till stället på min hårddisk där mina filer ligger. Och hårddisken kan vi se här, det är den första beteckningen här, C-kolon. Och då kan vi se här att om jag trycker på C-kolon här, då är detta liksom, detta är min hårddisk. Och här ligger liksom, här ligger alla filer. Men sedan då om jag vill komma till det stället som jag var på innan. Då kan jag leta här och så kanske jag kan hitta. Nu kommer jag själv inte ihåg vad det var.
Josef Wanda, okej. Okay. Så C-kolon. Och där borde det finnas en mapp här som heter användare. Josef. Och sen borde det finnas en mapp här som heter OneDrive. Och här så ser vi dokument. Eller pictures, men det var inte det här jag skulle vara. Som ni kan se här, här är ett dåligt exempel. Här har jag en mapp som har ett inappropriate namn. Och det är väldigt dåligt att lägga det, spara det så här. Men här har jag varit frustrerad någon gång. Och för att, just det, jag installerar, och här ser vi också, förlåt, nu jag såg bara att jag hade en mapp med inappropriate name. Och då vill jag bara återkoppla till att jag är inte perfekt. Jag gör också fel, men jag försöker att bli bättre. Så vi kan se här att här har jag My Application. Här har jag My Application 2. Och här har jag kuk. Och det som har hänt här, det är att jag försökte arbeta med ett programmeringsspråk. Och sedan så skapade jag en mapp för det programmeringsspråket, fick det inte till att fungera. Så jag skapade ett nytt projekt, fick inte det till att fungera. Och sen började jag bli frustrerad, så då skapade jag en till mapp för att testa hela tiden. Och det är på det här sättet som det ofta blir ostrukturerat och dåligt. Och det man måste göra då är att städa. Och i det här fallet markera och kasta. Jag bara såg det där. Jag såg hur jag har tänkt. Och detta här har jag bakom mitt skrivbord. Förlåt, jag bara såg en möjlighet att förklara. Så C-kolon, användare Josef, OneDrive, Academedia, lektionsinspelningar, final recordings, nej. Recording save folder, programmering 2. Och där hittade jag till samma mapp. Okej, okay. Så vi kan se att den här mappen med alla de här filerna ligger på min hårddisk. Så, yes, filer att städa. Detta var då filstruktur, sökvärde, mappar och undermappar. Så om jag i programmering 2 så kanske jag vill spela in en video som liksom inte handlar direkt om programmering 2. Men den handlar om något nytt inom programmering 2. Till exempel filstruktur. Då kan jag här inne i denna mappen skapa en ny mapp. Högerklicka. Ny mapp. Och här då så kan jag döpa denna till filstrukturvideo. Så den här videon, den handlar ju liksom inte om programmering 2. Men den handlar om någonting som kan vara bra att kunna för att klara av programmering 2. Och det är den här videon som jag spelar in just nu. Och den kanske jag vill spara i den här mappen. Och nu har jag en mapp. En undermapp till programmering 2. Yes. Jag vill prata lite om kommandotolken. Eftersom vi programmerar så programmerar vi ju ofta med kommandotolken. Och kommandotolken, det är det här svarta fönstret. Och det här svarta fönstret, om vi öppnar IntelliJ. Så här har jag ett program som ligger i en mapp i någonting som kallas för exempelövningar. Och här har jag många olika filer. Detta är en av dem. Om jag kör den här koden, bara trycker på play. Då kan jag se att här skrivs det ut lite konstig text. Detta som skrivs ut här, det skrivs ut i kommandotolken. Detta här är min kommandotolk. Så detta här är denna terminal och run, det är samma program som det här svarta fönstret kommandotolken. Och kommandotolken, det är ett gammalt sätt att arbeta med filer och mappar kan man säga.
Och de hör ihop. När vi jobbar i Windows, alltså när vi jobbar med utforskaren, då jobbar vi med ett grafiskt verktyg som vi kommunicerar med och som vi kan navigera i. Men ibland så när vi vill navigera och kolla på filer så kan vi också använda oss av det gamla sättet, vilket är kommandotolken. Så bara för att visa detta, om jag trycker här uppe på sökvägen och så skriver jag CMD som är en förkortning för kommandotolken, då öppnas denna mappen och denna filsökvägen inuti kommandotolken. Och kommandotolken, det finns jättemånga kommandon inuti denna. Och de vanligaste kommandona, det här ska jag tänkte prata om också, det är CD hejban, punkt, punkt, för att gå tillbaks genom app, CD, och sen så kan man skriva record bara hälften och trycka på tab. Och då kan man gå in i mappar. Så CD står för Change Directory. Och där var det programmering 2. Sedan om jag vill se vilka filer, vi ser ju att det finns filer här inne, men jag vill se de filerna här, så kan jag skriva dir. Och då kan jag se filerna. Så det här verktyget, det är ju bara text och vi använder oss av, vi skriver text för att kommunicera. Men det är samma sak. Och jag vill bara visa att det här svarta fönstret, det är väldigt användbart i många situationer. Och som programmerare så behöver man faktiskt verkligen känna till det här fönstret och vad man kan göra i detta. Och jag ville visa lite på exempel på det. CMD-kommandon, bra genvägar för att snabbt titta var ens filer ligger. Yes. DIR står för directory, då får man en lista på allting som finns i mappen. Det finns andra kommandon som CLS och då kan man tömma skärmen. Så det här verktyget är jätteanvändbart för att köra enkla kommandon, men också den här förståelsen hur filer och mappar och kommandon hänger ihop. Den tror jag hjälper en när man ska arbeta i projekt liksom. CMD-kommandon, bra genvägar snabbt och filer ligger. Nyckeln är, tror jag, är ordning och struktur. Den har jag visat. Och utforskaren som helhet. Ett sätt till här som jag vill tänka på, vill visa är att i IntelliJ, här har jag skrivit Visual Studio Code. Men om vi tittar här i Visual Studio Code så kan vi ju se samma sak här med mapparna. Vad har jag för någonting här? Jag har 1, 2, 3, 4, 5 stycken projekt. Och de här ligger på OneDrive Academia under mina Java-projekt. Java-lektionsinspelning. Och detta är då berättelser, kasinon. Ni känner igen detta, ni som har läst lite till och kollat på programmering 2. Och under de här mapparna så har jag ju undermappar. Och där har jag mina filer. Det är samma sak med tydlig och logisk struktur så att jag lätt kan hitta tillbaks till mina filer och inte tappa bort mina arbeten. Och dessutom om min dator skulle gå sönder eller min hårddisk skulle krascha så ligger de här på OneDrive och de är också då sparade i cloudet. Jag är inte en stor fan av OneDrive, jag tycker det fungerar rätt dåligt, men det finns många sådana här cloud-lösningar och det är bra att arbeta med sådana verktyg. Ett av mina favoritverktyg att arbeta med när jag vill se till att mina filer sparas och också sparas online, det är GitHub. Yes! En sak som är farligt som jag vill ge tips om också, det är var försiktiga med å, ä, ö. Jag har haft jättemycket problem med mappar som jag skapar som har ett å eller ett ö i sig och projekt som jag har jobbat med. Det var bara ett tips. Akta er för å, ä, ö. Eftersom, och det här är också, eftersom datorer programmerade från grunden med engelska så finns det inte ett native, alltså grundläggande stöd för
våra tecken, å, ä, ö. Och i vissa fall så glömmer programmerare bort detta när de skriver program, och ibland om man använder sig av å, ä, ö så kan man få väldigt mysk och konstiga problem. Sånt blir bättre med tiden, men det kan fortfarande hända. Bara ett tips. Ta det långsamt, tror jag är nyckeln. Som ni såg innan på min hårddisk med de här tre mapparna som hade blivit stökiga. Varför blev det så? Jo, för att jag började stressa och jag började bli frustrerad, och istället för att ta det långsamt så började jag hasta, och då blir det ostrukturerat och kaos. Och det har man inte råd med som programmerare eller som datoranvändare. Jag ville visa hur det här sitter ihop med programmering, klasser, objekt, funktioner och webb. Men jag bara pratar om det att när vi jobbar i programmering som programmerare så skriver vi ju kod. Vi skriver text. Inte sån här text, men sån här text. Och det är samma sak här. Vi måste vara strukturerade. Om vi tittar här, vi ska titta på den som har med funktioner att göra. Kanske... den här kanske. Om vi tittar här så vi har funktioner. Vad är funktioner? Funktioner är egentligen mappar som innehåller saker. Och funktioner hjälper oss att strukturera våran kod så att vi vet vad som finns på olika ställen, så att vi inte blandar ihop allting och vi inte får kaos. Samma sak med, kan jag kolla på någon annan. Här har vi någon funktion som heter hitta största numret. Jag undrar vad den här funktionen hitta största numret innehåller. Ja, om det är större, ja då är det störst. Så den här hittar det största numret. Så funktionen har ett bra namn och den innehåller kod. Samma sak som mappar. Mappar ska ha ett bra namn och de ska innehålla de filerna vi förväntas att de ska innehålla baserat på namnet. Yes. Jag ville prata om en sak till. Det finns mycket jag vill prata om här egentligen, och om det är många likes så kanske jag gör en del två av det här. Men det finns tre stycken operativsystem: Windows, Linux och Mac OS. Och i Windows, och anledningen till att Windows har blivit mest populärt, det är för att det är användarvänligt. Användarvänligt. Mac är väl ännu mer användarvänligt. Linux är det som man klassificerar som minst användarvänligt. Men om man förstår sig på hur man använder sig av Linux, som är det minst användarvänligaste operativsystemet, då blir alla andra operativsystem alltså mycket lättare att förstå sig på. Och alla sådana här kommandon. I Linux så använder man såna här textbaserade kommandon hela tiden. Och man kan göra det mesta genom att skriva kommandon till en sån här terminal. Och ett exempel som jag ville visa, det var, låt oss se vilken version av C++ jag har installerat på min dator. Då kan vi gå tillbaks här. Det finns ett kommando som går tillbaka hela vägen. Men vi kan skriva C++ version. Och då kan vi se att versionen av C++ som jag har installerat på min dator är version 12.2.0. Och det här är ett snabbt sätt att bara kolla vilken version. Och det är väldigt användbart. Det är det enda jag kan säga. Alla de här kommandona och förståelsen hur man hittar det här är väldigt, väldigt användbar. Och jag kan inte i den här videon gå igenom alla kommandon som finns och olika sätt. Jag kan bara säga att om ni tycker det är svårt med hur datorer och sånt fungerar, så kan det bero på att grundförståelsen inte riktigt finns där. Och då tror jag att man behöver titta lite historiskt sett. Var kommer datorn och datorprogrammen ifrån, och hur är de uppbyggda och vad är det de är baserade på? Och om man har den förståelsen för grunden, så blir allt annat som är byggt på grunden lättare att förstå sig på.
och det blir mindre fel och det blir mindre kaos och det blir roligare och lättare att arbeta med. Detta var den här videon om mappstruktur, kodstruktur, organisering och filstruktur. Tack så mycket. Hej.